Tambur är en tjänst för dig som jobbar med bostadsaffärer. Man kan säga att Tambur är som en gemensam digital pärm där all information och konfidentiella uppgifter som behöver utbytas mellan bank och mäklare samlas kontinuerligt, säkert och korrekt i ett slutet system. Det gör att både du som mäklare och dina mäklarassistenter slipper en massa onödiga telefonsamtal och mejl då båda parter enkelt kommer åt allt som finns sparat i Tambur. UC har på uppdrag av bolånebankerna och i samarbete med FMF och Mäklarsamfundet tagit fram Tambur för att göra ditt jobb smidigare och mer effektivt så att ni ska hinna med fler ärenden varje månad. Eftersom all information samlas på ett ställe så kan felkällor och oväntade problem minimeras och funktionen checklistan ser till att du kommer ihåg allt inför ett tillträde. Detta kommer göra både dig och dina kunder nöjda. Eftersom du når Tambur via webben så kan du enkelt använda tjänsten när och var du vill. Vi jobbar också på att integrera Tambur i de flesta mäklarsystemen. Tambur, portalen för smartare tillträden.